Tänkte vi skulle skissa grafen till följande potensfunktion och det här, då använder vi en asymptot också på slutet för att skissa lite grovt. Vi gör detta på följande sätt. Vi gör detta först och sen när vi har gjort det så tittar vi hur väl det stämmer överens med när vi plottar grafen i Algebra. Vad gör vi först och främst? Jo, först och främst så letar vi efter om det finns några extrempunkter, alltså där derivatan är noll, om det finns maximipunkt eller minimipunkt. Så vi börjar med att derivera och försöker skapa oss en teckentabell med hjälp av derivatan. Så vi börjar med att skriva om den här potensfunktionen, eller så att den blir en potensfunktion som vi känner igen. 8x plus 8x upp till minus 1. Står ju 1 i en annan, byter vi plats så blir det upphöjt minus 1. Här har vi nu en funktion som vi kan derivera, så vi gör det. F'x. Här vi deriverar den första termen, 8. Plus, oj, vi tar bort pluset där. Sen ska minus 1 ner framför, då blir det då minus 8 gånger x upphöjt till minus 2. Vi sänker den med 1. Och så skriver vi om den så den blir enklare att hantera eller se på. F'x är därför 8 minus 8 genom x kvadrat. Så det här är vår derivata till den funktionen. Då ska vi försöka se vart nollställena är till den här funktionen. Eller nollställena till derivatan så vi får max och minpunkt. Det vill säga vi söker när f' x är lika med 0. Vi skriver det här uppe då, det vill säga vi sätter det här till 0 och löser ekvationen. Det vill säga 0 är lika med 8 minus 8 genom x i kvadrat. Vi flyttar över det här tycker jag så att vi får 8 genom x kvadrat är lika med 8. Multiplicerar vi x kvadrat på båda sidorna, då får vi 8 lika med 8x kvadrat. Vi delar med 8 på båda sidorna, vi får då x kvadrat är lika med 1. Det vill säga, våra lösningar till den ekvationen är då plus minus 1. Det vill säga, när x är plus 1 eller x är minus 1, då har vi extrempunkter för den här funktionen. Så vi gör nu oss en värdetabell och försöker börja fylla i den. Vi har då x här. Vi kan ju säga att vi har 0 här. Vi har minus 1 här. Vi har 1 där. Tittar vi på funktionen här så ser vi att det står 8 genom x, så den här funktionen kan vi inte ha definierad när x är 0. Så vi kan inte dela med 0, så här är inte funktionen definierad. Hej, definierad. Så vi skriver f' här, är heller inte definierad eftersom inte funktionen finns. Här skriver vi f. När x är minus 1, då vet vi att derivatan är 0, det var det vi löste här. Och när x är 1, då är derivatan 0. Så då är vi där. Vi kan väl ta direkt säga, ja, vi tittar här. Vad har vi för tecken på derivatan när vi är mindre än minus 1? Vi kan väl säga minus 2. Vi kan ha minus 0,5 då. 0,5 och 2. Vi tar reda på tecknena på derivatan på alla positioner runt om nollställena. Vid minus 2 sätter vi in minus 2 i derivatan. Vår derivata är ju då, vi skriver här f' vid minus 2, är då 8 minus 8 genom, då är det minus 2 i kvadrat. Det blir ju plus 4. Så då blir det 4. 8
8 minus 2 är lika med 6. Så här blir det då, det blir lika med 6. Vilket betyder att derivatan vid minus 2 är positiv. Vi tar när x är 0,5 också, eller minus 0,5. F prim 0,5. Ja, det är då 8 minus 8 genom minus 0,5 i kvadrat. Och vad blir detta då? Jag fuskar så lite. 8 minus 8 genom 0,5 i kvadrat. Det blir minus 24. Så då vet vi att här är derivatan negativ. Vi tar också derivatan när vi 0,5. F prim vid 0,5. Ja, det blir då också då 8 minus, och så har vi 8. Det blir ingen skillnad, så här får vi också minus 24. Eftersom vi bara har ett minustecken här. Så det här måste också bli minus 24. Det vill säga derivatan är negativ vid 0,5. Och vid 2 här ska vi se. F prim vid 2. Det blir då 8 minus 8 genom 4. Och det blir då, eftersom det är 2 i kvadrat. Så det blir då 6. Och derivatan är då positiv vår funktion. Oj, vi ska egentligen göra så här. Vi skriver om här. Vår funktion går uppåt. Den är maxpunkt. Den går neråt sen. Den är inte definierad här vid 0. Sedan går funktionen neråt till en minpunkt och så går den uppåt på det sättet. Här uppe skulle vi naturligtvis ha skrivit positivt, negativt, negativt och positivt. Vi ändrar lite där. Positivt, negativt, negativt och positivt. Så derivatan var positiv, derivatan var negativ. Derivatan negativ, derivatan positiv. Då kan vi visa hur vår funktion växer och avtar. Då kanske vi saknar vilket värde de här max- och minpunkterna har. Så det räknar vi ut här. Vi tar och gör det. Vi flyttar bort de här beräkningarna dit bort. Vi vill ha reda på vilket är då maxfunktionsvärde. Vi skriver väl f. Här då så skriver vi vilket värde det blir där. Det vill säga funktionens värde när x är minus 1. Då får vi titta på vår funktion här uppe. Det blir alltså 8 gånger minus 1. Det blir minus 8. Sen blir det plus 8 genom minus 1. Och vad blir det här då? Det tror jag blir... Jag måste faktiskt göra så här. Det blir minus 8. Ja just det, det blir naturligtvis minus 8. Minus 8 blir det här. Då blir det alltså minus 16. Så vårt värde här för funktionen är på minus 16. Vi tittar på nästa extrempunkt när x är 1. Då får vi då 8 gånger 1 plus 8 genom 1. Det blir då 8 plus 8, det blir 16 plus 16. Och det blir plus 16. Det vill säga vi känner några punkter här nu. Vi känner några punkter. Vi känner punkterna när x är lika med minus 1. Och 1. Vi tar och försöker rita den här kurvan nu också. Vi gör det i GeoGebra. Vi tar och ritar punkterna i grafen här. Vi känner att vi har vid minus 1.
så var x minus 16. Eller y minus 16. Vad för det? Vi ska titta. I minus 1 så var minus 16. Vi känner också att när x var 1 så var den plus 16. Sen om vi nu tittar på... vi vet ju också hur den hur derivatan var i vår funktion. Om vi tittar tillbaka här så ser vi vår teckentabell. Det är minus 2, så den gick positiv. Och sen så går den neråt, så det var en maxpunkt vid minus 1 och en minpunkt vid 1. Så vi vet att vår funktion kommer att gå någonting sånt här. Vi ska se. Här har vi en minpunkt. Nej, en maxpunkt, ursäkta mig. Och här har vi en minpunkt. På det sättet. Där. Om vi tittar nu på vad som sker vid stora x, så vet vi att vid stora x så kommer den här termen att försvinna. För att då kommer x vara ett stort tal och våran linjära term kommer att dominera. Det vill säga att vi kommer ha en asymptot. Och asymptoten för den här funktionen kommer då att vara 8x. Så vi kan rita in asymptoten först. Här har vi asymptoten. Så vi vet alltså att vid stora x så ska vår funktion vara på det här sättet. Oj, där kommer närma sig den kurvan. Så vi kommer ha en minimumpunkt som går så. Och så kommer den gå uppåt mot där. Och här kommer vi ha en sådan. Och kommer närma sig vår asymptot. Och vi ser också att vid små x här så kommer alltså den här termen att dominera över den. Och vi vet att vi har en negativ, vi har bara de här två maxpunkterna, max- och minpunkterna. Så att den här var en maxpunkt, så det kommer att gå ju närmare noll vi kommer, desto mer kommer den här dominera, som kommer gå mot minus oändligheten. Så vi kommer få den här att gå någonting sånt här. Och den här kommer gå uppåt, oj, någonting sånt, och närma sig det. Vi skulle naturligtvis kunna räkna ut en punkt vid 0,5 och vid 2. Vi kan göra det. Vi kan ta vid 2. Vi tar och räknar ut vid 2. Det vill säga f av 2 är 8 gånger 2. 8 gånger 2 är 16. 8 gånger 2 är 16 plus 8 genom 2. Det blir då 16 plus 4 som är lika med 20. Så vi vet vid 2 här så kommer vår funktion vara vid 20. Vi kan ta vid minus 2 också. F av minus 2. Så kommer det vara minus 8 gånger 2. Och vi kommer ha då, det blir ett minustecken här, så det blir minus 8 genom 2 som är då minus 20. Så här kommer vi ha minus 20. Så plottar och prickar vi in dem i vår graf också, så ser vi att vi kan vid 2 så skulle det vara 20 där. Och vid minus 2 så skulle det vara 20, minus 20 där. Oj, inte riktigt korrekt. Ja, nästan. Och gör vi det på 0,5 så kommer vi få en punkt som är ungefär vid där. Och en som är där. Man räknar alltså ut funktionens värde vid 0. Man räknar alltså ut funktionens värde vid alla punkter, de punkter man vill. Vi kan också nu plotta den grafiskt. Och vi ser att det stämmer väl överens med vår kurva. Även om den är lite ojämn.